Vad kan vi lära oss av världens största notering och vilken timing med börsrally idag inför den? Välkomna till dagens börslunch. Det är riktigt goda miner på börsen, det är goda miner i studion, det är fredag och vi har en SpaceX-emission, en IPO ser fram emot. Och jag har gäster i studion som sagt, både Joakim Agerback som är från Finserv Global Security Fund och vi har Johan Flintull som är korpchef på Carnegie. Kul att ni båda är med i programmet idag. Stort tack. Stort tack. Jag tänkte vi skulle börja med, vi har ju en börs som är upp ordentligt idag och det verkar som att det är på uttalande kring Trump och oljan är ordentligt ner. Om du börjar Flintull, vad känner du inför liksom börsen och det som händer idag och börsuppgången? Nej, men det har ju varit en volatil marknad de sista dagarna efter det rally vi har sett sedan egentligen fredsförhandlingarna började. Som har varit fram och tillbaka och nu har vi ju sett tydliga tecken på att president Trump verkligen försöker få lugn på marknaden och komma till ett avslut helt enkelt. Är det en slump att det är just idag? Nej, jag tror inte riktigt på slumpen här. Vad säger du? Jag tror att det finns fortsatt utmaningar med ett fredsavtal, men det är möjligt att det kan gå i mål. Men han har ju en vana att försöka förmedla ett narrativ hela tiden för att försöka få med sig aktiemarknaden. Men det är klart att det är väldigt positivt. AI-oron har ju vänt lite grann också, ordentlig tillbakastudsar tidigare och sen förstås väldigt positivt sentiment till den här IPO:n förstås. Ja, jag såg till och med att han var, när han pratade om det här, att han refererade till aktiemarknaden, att han såg att index är faktiskt upp här efter uttalandet, så han är ju mycket väl medveten om hur marknaden reagerar på sådana här utspel. Han väljer att bygga upp det kring det och han pratar ju ofta om rekord i marknaden någonsin och det är inget märkligt om man har en successiv avkastning varje år i aktiemarknaden, så ett historiskt rekord är inte så mycket, men han lägger fram det i sitt eget narrativ. Ja. Och om vi går in på SpaceX generellt då, om vi börjar med dig, kommer ni teckna i fonden? Vi kommer inte teckna initialt. Vi tittar på värderingen. Vi tittar också på hur den här sektorn har gått på sistone. Den har gått upp väldigt kraftigt. Så vi spelar väl egentligen den här sektorn lite bredare. Så att rymd är ju en tydlig del i vår fond. Vi har mot en 15% och indirekt nästan ännu större. Men vi har också sett att de här IPO:na kan bli väldigt riskfyllda efteråt. Så att vi kommer följa aktien och framförallt så försöker vi se hur kan vi gynna portföljen i andra delar i rymdsegmentet. Johan, nu tänker du, alltså det är inte så lätt för en privatperson. Jag tänker, har Carnegie på något sätt erbjudit? Vi har inte varit med i Norden, så är det ju Nordnet som har varit distributör till framförallt privatpersoner. Så vi har inte varit med. Jag tycker ju, om man tar ett steg tillbaka och tittar på den här IPO:n, så är det mycket, ett stort spektakel och mycket intresse. Men den visar ju också varför börsen finns till. Och det är ju för att inhämta riskkapital för satsningar. Och det här är väl det ultimata tecknet på börsens funktion. Hämta in nytt eget kapital för att göra stora investeringar. Men vad tycker du om det här att man prissätter ett helt bolag i form av 4% free float? Jag tror att det är det enda rätta egentligen. Det är jättesvårt med så stora belopp att hitta rätt pris. Och man får också komma ihåg att de har jobbat på det här väldigt länge. Och då försöka tajma marknaden och göra en ännu större free float, tror jag är, som rådgivare jag själv aldrig rådgett det. Utan det här är stort nog. Hur ofta är det här en diskussion kring när man tittar på bolagen, om man ska notera index och liksom hur mycket free floaten är och sånt där? Ja, men det är en ständig diskussion egentligen i alla börsnoteringsprocesser vi jobbar med. Hur stor andel av bolaget ska man sälja eller hur stor andel av bolaget ska man hämta in i termer av nytt kapital? Och där ser vi ju, tänkte jag säga, från marknaden, det finns ganska mycket flexibilitet. Där du har å ena sidan, om det är någon som säljer aktier, vill ju marknaden kanske oftast inte ha ett för stort överhäng efteråt. Å andra sidan vill ju marknaden se att den som har tagit bolaget till börsen har skin in the game helt enkelt. Så det är den där kalibreringen som man får till. I USA ska jag säga är det mycket vanligare än i Europa att notera en väldigt liten andel av bolaget. Det är en annan kultur. Vad säger du om det här fenomenet, Joakim, att man sätter en väldigt liten del egentligen på börsen där man får en prissättning på en liten del av aktierna egentligen? Nej, men det känns ju som att det är strukturellt genomtänkt. Jag håller med om vad du säger, men det känns ju också väldigt strukturellt genomtänkt för att skapa så stor efterfrågan som man inte får samma säljtryck. Och i och med att bolaget är så pass stort
så blir det ju också att det kommer att vara passiva indexfonder och liknande som vill in, vilket skapar väldigt stor efterfrågan. Och det jag kan tycka om det är också då att det kan ju bygga upp en hög risk i att man inte når en värdering som är rättvisande, som är mer flödesstyrd än det reella värdet. Nu tycker vi SpaceX är ett fantastiskt bolag, men vi brottas med värderingen till att egentligen ska de ju exekvera på ett perfekt sätt och hålla den här positionen för lång tid framöver. Och framförallt inte bara vara stark i de segment de har varit, utan ta en betydande del av AI-marknaden. Det är hela delen värderingen bygger på. Bra, för jag tänkte på det vi skulle titta på också, att egentligen om man tittar historiskt sett så brukar det vara så att man får en så kallad andra serve. Alltså du behöver inte vara med på de här stora noteringarna från början, utan det kommer komma en dipp. Och i princip alla bolag som man tittat på, om du tar Spotify, om du tar Meta när de kom, så har de här haft lite samma mönster. Tänker ni så att det här är så pass intressant så ni skulle vilja vara med, men ni vill inte vara med just nu när det är liksom överhettat? Men vi är väldigt aktiva. Sen ska man komma ihåg att vi är en bred fond. Vi tittar på sektorn som helhet. Vi har haft en tydlig exponering. Mycket av avkastningen som har drivits i år har varit från rymd- och Stillahavsregionen. Så att det är ju också en alternativkostnad hur stor andel vi tar i kontra att ta en position i ett annat bolag. Men med det skulle jag säga att vi är fullsam i att se hur utvecklingen är. För vi kan ju se det mönstret och se till exempel att vi får en rekyl neråt efteråt, och då kan vi komma in till vad vi tycker är attraktiva nivåer. Så att vi kommer följa utvecklingen. Sen beror det på liksom vilket perspektiv man har och vilken sorts investerare du är. Är du en sovereign wealth fund som kanske vill ha en position på 10 miljarder dollar, då kan du inte vara så snabbfotad som en mindre aktör som en privatsparare, utan då gäller det att säkerställa en rejäl tilldelning från start för att egentligen få in den volymen du behöver. Så det beror på perspektivet. Ja. Absolut, då är det också så att man har en väldigt lång placeringshorisont och man tror att det här bolaget kommer fortsatt vara dominerande, vilket det förstås kommer vara. Då förstår man också att det kanske inte går att komma in till väldigt billiga nivåer, utan man kanske kommer behöva bygga upp en position över lång tid, och då kanske man får räkna med att gå in till en högre nivå. Ja. Det här är också en intressant diskussion kring, det känns ju som att det är väldigt mycket värde som har byggts utanför börsen idag. De kommer in sent, alltså det är ju en enorm värdering innan. Vad tycker ni om den typen av trend? Även OpenAI och Anthropic har ju kommit ganska långt i sin värderingsresa. Ja, det är ett skifte vi har sett i marknaden, de kallar de senaste 20 åren, som väl egentligen har accelererat de sista 10 åren, där bolag, framförallt i USA, ska säga, stannar privatmiljö längre. Och det handlar ju om hur kapitalflödena har styrts, helt enkelt. Där vi har sett att på börs så har ju indexkapital vuxit väldigt mycket och aktivt förvaltade fonder minskat i relation. Och det har sett ett stort inflöde av kapital till olika sorters P-fonder med venture, scale-up, mature buyout och så vidare. Vilket gör att många bolag har kunnat finansiera sig i privatmiljö. Så det är hur kapitalet förändras. Vad säger du, Joakim? Hur tycker du att det känns att liksom komma in så här sent i sedel som fond? Jag har inga synpunkter på det, men jag tror att man har byggt upp det här på ett väldigt starkt sätt. Jag menar, USA har varit en marknad som har varit präglad av väldigt stark tillgång till riskkapital, och en stor del i outperformance mellan Nordamerika eller USA mot Europa har legat i det. Så man har haft tillgång till väldigt mycket investeringar, man har rest mycket kapital. Det här bolaget kom igång 2003, så att jag tror att man vet att man har haft en stark investerarskara och tagit in det här privat. Så att generellt skulle jag säga i USA, både när det gäller AI-tech men också försvar, så har man en förmåga att attrahera väldigt mycket kapital, och det har varit dessutom väldigt höga värderingar. Och är man lite klurig så kan man göra som Christer Fuglesang. Man kan investera tidigare innan bolagen noteras. Vi kan höra lite vad han säger här. Det har gått ganska trögt på börsen med rymdföretag, ska jag säga, under många år. Jag tror att folk har inte sett att det här händer liksom lite längre fram. Ja. Men nu börjar folk se, oj, det börjar hända nu. Och det kommer liksom öka på. Det kommer öka intresset. De här värderingarna för de företagen kommer gå upp. Jag som har varit med ett tag, jag tycker, varför har inte folk sett det redan? men det här blir nog en riktigt trigger till att folk ser det. Ja, och det är allt det. från de som bygger grejer mot rymden, bygger raketer, som bygger programvara för att utnyttja data som man tar från rymden och sånt där. Så det är väldigt många möjligheter. Ja, det är intressant. Har man stor kunskap om en bransch och är man som Christer så går det ju liksom att försöka hitta den här exponeringen även innan. Men jag tänker generellt sett för de som då inte är så tidigt, och hur kommer det här påverka IPO-klimatet tror ni i USA och även i Sverige då? Vad säger du då?
Det är en bra fråga. Det är klart att en sån här jättenotering kommer att påverka det globala, jag ska inte bara säga IPO-klimatet, men egentligen marknadsklimatet. Delvis, men kanske egentligen allra mest för de andra stora IPO-erna i samma segment som ligger. Jag tänker på Anthropic och OpenAI. Om det här blir bra så kommer det öppna dörren för de bolagen. Om det här blir dåligt kommer det vara svårare. Med det sagt, om SpaceX handlar ner så tror jag inte att IPO-marknaden i Sverige kommer påverkas dramatiskt, i alla fall om man har några månaders sikt. Vad säger du, Joakim, som är investerad i den här sektorn? Har ni tagit bets liksom bakom det här, kan man säga, där liksom, som bygger lite på att det här blir en het sektor efter SpaceX-notering? Ja, men det kan man ju säga. Vi har ju ökat i flera bolag som jag var inne på. Däremot så har det varit en så stark utveckling så vi har börjat skala ner dem också i förhållande till lite högre värderingar och sådär. Men jag tror precis som du är inne på att utfallet av de här blir ju väldigt viktigt, för det är också en förtroendefråga hur de prissätts och utfallet blir. Sen slår det kanske inte igenom jättemycket, men det är ändå så pass stor global aktie så den kommer få en betydande inverkan på investeringsklimatet. Nu har ju IPOs börjat trendat uppåt igen och vi ser en ökande efterfrågan. Men SpaceX tillsammans då, med Anthropic och OpenAI blir ju otroligt viktig. Verkligen. Vi ska lämna det här lite och gå över till lite nyheter som har hänt kring Stockholmsbörsen. Jag lämnar över till Jonas Malmborg i Studio 2. Tack för det, Martin. Ja, eftermiddagens stora nyhet är ju meganoteringen av SpaceX. Men förmiddagens stora nyhet, det är tveklöst uppgifterna om att USA och Iran kan vara på väg mot en uppgörelse. Det här har också bekräftats av statliga iranska nyhetskällor. President Donald Trump, han uppger att USA avslutat kriget, Hormuzsundet åter ska öppnas och att vicepresident J.D. Vance är på väg till Europa under nästa vecka för att underteckna ett avtal med Iran bestående av 14 punkter. Världens finansmarknader, de reagerar försiktigt positivt på den här nyheten och börserna i Japan och Kina, de är upp med dryga 2%. Oljepriset, det backar som en konsekvens med ett fat Brent-olja. Det handlas just nu för dryga $86. Idag fredag är första handelsdag för serieförvärvaren Tången som alltså sattes på Stockholmsbörsens midcap-lista i morse. Och Tången har fått en flygande start. Noteringen, den var flerfaldigt övertecknad och aktien rusar med närmare 17% i detta nu. Eller hittills rättare sagt ska vi säga idag. Och bland vinnarna på den här noteringen så räknas naturligtvis Tångens ledning, familjen Blank som grundat Jula-koncernen, men också investmentbolaget Svolder som enligt Holdings sitter på nästan 7% av aktierna. Och Svolder som av en slump rapporterar idag och Svolders aktie den handlas upp med närmare 4%. Ja, glada miner när Tångens vd och storägare ringde i klockan på Stockholmsbörsen. Desto dystrare det är det för konsumentvarubolaget Duni. Bolagets aktie den backar närmare 5% på en vinstvarning. Vd Robert Dackeskog, han flaggar för en försäljning och ett operativt resultat i det andra kvartalet som hamnar klart under marknadsförväntningarna. Ja, det var de snabba nyheterna från Stockholmsbörsen. Över till dig och Börslunch, Martin Bungemeier. Tack för det. Jag tänkte vi skulle förflytta oss lite faktiskt från rymden ner till Sverige. Och här har vi ju haft en del noteringar faktiskt på Stockholmsbörsen. Om vi börjar med Silex som var en fantastisk notering. Jag förstår att ni var inte med där som rådgivare. Det var bra. Men vad tycker du om den noteringen? Först och främst så vet jag att det är ett väldigt fint företag som har produkter som är stor efterfrågan. Så det är jättekul att det är egentligen fler ägare som får tillgång till att äga den. Det är nummer ett. Sen så är det också för allmänna sentimentet jättekul att aktien har gått upp så mycket. Det jag kan konstatera från sidlinjen såklart är att det är många faktorer som har samverkat för att få en sån avkastning. Jag tänker på hur det bredare börssentimentet förändrades ganska drastiskt i slutfasen där. Och framförallt då hur semiconductors utvecklades också. Och så en kombination med att man valde att ha en stark grupp av ankarinvesterare i samband med noteringen och en ganska liten då tillgänglig float.
vilket gör att de faktorerna samverkade och fick en otrolig kursuppgång här. Var det här något bolag som hamnade på din radar? Vi har inte följt det, men generellt kan man väl säga också positiv men inte aktuellt för oss. Jag tänker generellt sett i de här heta sektorerna nu så har ju du en fond som har blivit väldigt stor. Det har gått väldigt bra. Blir ni kontaktade i den här typen av diskussioner nu kring kan ni vara ankarinvesterare? Ja, väldigt tydlig i och med att vi är pionjär inom försvarssektorn. Vi är Europas äldsta försvarsfond så att det blir ju ett namn man kontaktar. Men sen också inom cyber och rymd så får vi alltid förfrågan att vara med vid IPOs. Men också väldigt mycket närliggande. Man ska komma ihåg att det som händer nu inom försvar och säkerhet, det ger ju en otroligt bred påverkan. Man ser USA börja industrialisera i hög utsträckning, inte för att det är ekonomiskt fördelaktigt utan för att minska beroenden i leverantörskedjor och liknande. Så att det är strukturella breda trender det väldigt mycket tangerar till försvar och säkerhet. Teknik är ju självklart otroligt viktigt ur konkurrenskraft. Så att, det ger väldigt mycket. Det gör ju också att det finns ju vissa IPOs och liknande eller vissa bolag som skulle vara attraktiva för oss ur strategisk synpunkt. Men kanske inte typiskt lägger i de sektorerna. Vad ser du för risker i din sektor här i närtid? Ja, men om man säger försvar och i rymd så handlar det ju om att se till att få ut där också ordrar, framförallt inom Europa, att få fram konkurrenskraft. Få fram ordrar och skapa gemensam efterfrågan. Jag tror att det är viktigt att vi skapar gemensam efterfrågan med allierade. Att bolagen också klarar att leverera produktionskapacitet men också då generera ökad omsättning och givetvis vinster. Och det är ju också knäckefrågan i försvar. Så att i cyber så ser vi ju mer den här konsolideringsfasen och det finns en liten oro att stora aktörer bör ta del av marknadsandel. Men jag tror att det är en väldigt stark strukturell trend där också. Men om ni då blir kontaktade som ankarinvesterare, har du en känsla av att det är mycket grejer på G in? Ja, det tycker jag. Sen har inte IPOs inom försvarssektorn har inte varit fullt lika enkelt. Det har varit ett par stycken som har varit otroligt stort intresse men det har inte riktigt fått den följdeffekten efteråt. Du har tjeckiska CSG som har produkter som har väldigt stor efterfrågan och vi har ett litet utbud inom Europa men det har fortfarande fått en negativ utveckling. Bygger lite grann på en short selling report då, men icke desto mindre. Så att även om någonting kan se väldigt starkt ut är inte utfallet det självklara. Ja. Det är väl lite så att vi saknar fortfarande en del bolag, jag kallar det halvmogna mellansegmentet i sektorn där vi har några jättebjässar som har funnits väldigt länge. Och sen så har vi en uppsjö jättespännande teknikbolag, ny teknik som är på gång men som kanske inte riktigt har nått en fas där det är lämpligt att göra en börsnotering i alla fall i Europa. Det kommer väl säkert om några år skulle jag tro. Nej, men jag håller helt med om det och det är också viktigt för produktionsförmågan och vår motståndskraft egentligen att vi behöver bygga ett ekosystem utav bolag för att nu finansierar vi små bolag med statliga medel. Sen har vi inte riktigt en tagare för dem i nästa steg. Då har vi utvecklat och finansierat något som inte riktigt vi ger förutsättningar i nästa steg. Så att bygger vi ett starkare ekosystem i Europa både med finansiering och för förmågor så kommer vi stå starkare. För det här är en sak som jag också vill koppla in på det här och det känns ju som att det här bolaget nu, det är återigen USA som tar ledartröjan i rymden, det är AI och det är liksom social media. Vad händer i Europa? Det går ju långsamt. Vi har en fragmenterad industri både gäller försvar och rymd. Det fungerar så. Det får vi försöka anpassa oss till. Så att man ska ju lägga betydligt mer medel nu inom EU och det är ju utmålat som en strategisk sektor som man ska investera i. Problemet är att USA investerar ju mångdubbelt mer än vad Europa och de andra stora länderna gör gemensamt. Så de är totalt dominerande. Så det viktigaste för europeiska aktörer för att komma upp det är också att få en exponering mot amerikanska budgeten egentligen för att bygga upp egna produkter och sen få ut dem i högre utsträckning. Och Europa måste tänka likadant, inte bara att vi ska finansiera eget utan också se till att amerikanska bolag kommer in, höjer konkurrensen på den europeiska marknaden, tvingar fram nya lösningar, mer lönsamhet. För att det som står ut med SpaceX och har gjort dem så stora det är att de har tagit ner för att skjuta upp satelliter. De har sänkt den kostnaden mellan 80-90%, vilket är helt otroligt. Och den ska sänkas 10x till med nästa rymdraket. Det är helt fantastiska saker de är på G att göra. Jag tänker om vi går tillbaka igen till Sverige. Vi hade en notering idag i form av Tången. Den är upp 15-18%. Skulle du säga att det är en perfekt IPO? Någonstans där, tittar man över tid så brukar IPOs i Sverige vara upp ungefär 10-12% första dagen.
Men allt som oftast är antingen lite mer eller lite mindre. Det är få som är på liksom genomsnittet. Mycket psykologi däromkring. Men det är jättekul att Tången har fått ett sånt bra mottagande och att vi ser lite fler börsnoteringar. Det man kan konstatera är att vi har fortsatt dock ett nettoutflöde från börsen hittills i år. Det är många, jag tror 28 bolag som har avnoterats, i och för sig många små. Men totalt kapital nästan 8 miljarder som har försvunnit. Och det ligger ett antal bud i marknaden. Så vi behöver ju fylla på med fler bolag för att liksom bibehålla valbarhet och möjligheten till olika sorters investeringar. Och så fyllde vi på med Nordtech. Och det var ju en bra notering, men nu är den lite broken. Den är under noteringskursen. Lite tuffare start, hade en stark öppning igår, var precis under täckningskursen här idag. Såklart tror jag att alla som jobbade med den önskat att den skulle stå högre. Där får man väl ha det långsiktiga perspektivet på något sätt. Man kan väl säga att noteringsfönstret är vitt öppet, men det är sommar snart. Vad händer med fönstret då? Normalt sett så ser vi ju i Norden att nya börsnoteringar slutat komma runt omkring midsommar. Helt enkelt på grund av semesterperioder, både alltså framförallt på investerarsidan, och vi kommer också in i en tyst period. I USA ser vi oftast börsnoteringar även i juli då, givet den amerikanska semesterperioden ligger långsammare. Så jag skulle nog inte förvänta mig några fler här i Norden innan sommaren, men däremot sen i september efter Q2-rapporterna att det kommer fler noteringar. Vi ser på effekterna att med kommande IPOs också, hur mycket kapital som kommer gå till dem och vad det finns förutsättningar. På samma sätt att bolag tänker, hur ska vi taktiskt tänka för att resa kapital? Är det ens görbart till höst för vissa bolag? Absolut, men utifrån ett nordiskt perspektiv, svenskt perspektiv, inga problem överhuvudtaget. Om man tittar på de noteringar som vi ser här är ju en väldigt liten andel av börsvärde och det finns så mycket kapital. Där skulle jag säga att det beror mycket mer på hur det går för det individuella bolaget. Om man har ett momentum i verksamheten, har en historik som gör att man kan motivera för investerare varför man ska fortsätta växa. Det är absolut viktigast. Och sen då att man har ett stabilt börssentiment som gör att investerare vågar lägga tid på att utvärdera nya bolag. Det är ju det absolut viktigaste. Bra. Det är intressant att höra. Som jag så förstår så är ni med ungefär 90% på något sätt i alla transaktioner. Så jag förväntar mig inte så mycket inför sommaren med andra ord. Nej. Om vi tittar på SpaceX då som noteras. 3:30 har vi en extra sändning här. Vi hoppas att vi får ett avslut. Vi tror kanske att det kommer ta lång tid. Du hade faktiskt kikat på lite andra sajter om vad marknaden tror på om det här. Men det går ju att få indirekt exponering med ett annat via egentligen olika derivat. Morgonkvisten såg det ut som att det var ett intresse för 35% upp mot teckningskurs. Till den omsättning jag såg var $150 miljoner, vilket ju ingenting i jämförelse med totala erbjudandet, men ändå ganska betydande belopp. Men jag tror nog, vi får se vad som händer, men det indikerar en positiv start i alla fall. Vad tror du? Men jag har läst samma siffror. Flera trovärdiga källor rapporterar ungefär de siffrorna. Så att jag tror förväntansbilden är att det kommer gå väldigt starkt. Och så får vi se hur det här utvecklas då på kort till medellång sikt. Men det jag tycker man ska lyfta fram också, det är väldigt positivt för sektorn. Rymd kommer bli otroligt viktigt med jordobservation, annan typ av konnektivitet. Vi behöver en helt annan nivå när det gäller både försvarsindustri och för civil use att koppla ihop olika system. Så att rymden, att ha starkare infrastruktur där uppe, vara möjligt att bearbeta datan där uppe, till och med datacenter där uppe. Det kommer vara en otrolig utveckling framöver. Så det blir intressant att följa. Ja, och vi hoppas att den inte bara domineras av amerikanska bolag framåt. Nej, det ska bli jättespännande och det är så imponerande och Elon Musk är en så spännande person. Börsen har i alla fall satt the stage. Den är upp ordentligt idag så det är en perfekt dag att notera ett bolag. Så vi får lycka till på alla håll här. Och tack så jättemycket för att ni kom till programmet idag. Stort tack. Tack för att ni har tittat. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.